Hej! Hej! Oj. Det är ett test vi har där. Vi har den där lakanten där. Så. Är det många som har gått på den? Ja. Fyra stycken så far idag. Ja, det är det. Mm. Vem har vi framför oss? Sofia Geidvik. Från? Från Uddevalla. Vad gör Sofia annars? Vadå? Jag skriver egen musik. Och det är vad är det för också, genre du sysslar med då? Det är pop är det. Det är pop? Och det är pop och soul som jag tycker om. Modern pop och soul? Ja, modern pop och soul. Har du något exempel på det som du kan sjunga för oss här idag? Det jag ska sjunga idag är Chandelier av Sia. Mm. Varsågod. Party girls don't get hurt, can feel anything. When will I learn? I push it down, push it down. I'm the one for a good time call, phones blowing up, ring on my doorbell, I feel the love, yeah. One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. Throw 'em back till I lose count. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow does not exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly like a bird through the night. Det känns High School Musical, exakt. Förstår du vad jag menar? Går du ut på klubbar? Går du ut på fredag, lördag, nätter? Går du ut och festa länge? Är du ute till 7 på morgnarna? Åker du till Ibiza? Förstår du vad jag menar? Det behöver man nej, inte men göra. Det är det som saknas i din person. Det finns inte ett uns av det. Det är totalt clean det här. Fast det behöver man inte göra, tycker jag. Jag håller inte med Alexander. Men du har valt en väldigt stor låt. Alltså en sångerska som har en röst som verkligen, alltså med mycket power. Och du har inte den rösten. Du har en ganska liten röst. Och det betyder inte att det är något dåligt, utan du har en fin, liten, nätt popröst. Du är mer åt musikalhållet i sånt fall som sångerska. Det var min grej. Och skulle jag rösta så kommer jag säga nej. Jag säger ja. Jag tror bara att du måste välja rätt låtar. Det är inte att vi letar efter Idol 2015. Vi letar efter något ballare och coolare än det faktiskt. Det kan hon ju utveckla, Alexander. Ja, men jag ser inte det, så jag måste säga nej. Tack ska du ha fått sökt, Sofia. Tack, Sofia. Nej. Ja, tyvärr. Nej, tyvärr. Tack. Tack. Okej.